cell. Direkt när man öppnar den så ligger här ett fiskeblad. Så här. Här står det då lite om boxen, vad det är för beten och sådana här saker. I denna lådan så är det då lite olika grejer. Det är ett spinnerbait med denna veckan. Buja. Eller denna månaden rättare sagt. Häftigt bete. Vad är det med? Där är en wobbler från Spro. Regnbågsfärgad, en riktigt grym färg. Sen har vi ett klistermärke. Klistermärken kan man aldrig få för mycket av. Nej. Vi har extra kroken till spinnerbaitet. Sätter man på där bak. Jag vet inte om man kan se det. Sen har vi två olika sorters jiggar. Lunker City, båda sorterna. Den här heter så mycket som Shaker. Den här är grym i Malmö kan jag säga. Den här har jag använt för. Inte just denna färgen, men jag kan säga att med den röda triggerpunkten där kommer att vara riktigt bra. Babborre. Här är även dropshot-jiggar. Kan man fiska på vanlig jiggskalle med. Blåsilvrig. Klockren färg. Till de flesta vatten. Vad har vi mer? Jiggskallar. Till jiggarna såklart. Så att man kan fiska dem direkt. Vi har ett visitkort. Man är välkommen. Grymt fiske. Till deras fiskegäng. Riktigt snyggt. Och här hittar jag en cool grej till. Big Ice Crew. Oss som fiskar i Blekinge då har ju ofta det problemet att vi tappar ögonen. Och jag förstår ju tanken med detta direkt. Det är att man ska kunna skruva i och sätta ögonen lite som man vill. Här är faktiskt en bild på baksidan som är rätt snygg. Men nu får vi väl prova grejerna, tycker jag. Så vi ger oss ut och fiskar. Jag tänkte jag gör wobblarna en chans först. Se om jag kan hitta någon gädda på den. Jag brukar säga så här, när man ska ta på en jigg så ska den vara övre, om man delar den på tre delar, där ska den vara alltså, i jiggen. Så ungefär den blåa linjen på denna jiggen ska den vara. Så ser man här ungefär ska den gå ut. Brukar jag göra någon form av märke där som jag kan se. Jag vet inte om man ser det där. Jag har gjort ett litet märke där. Tillräckligt för att jag ska se det när jag tar på den. Sen tar jag jiggen. Trappa på den. Se till att jag håller mig centrerad hela tiden. Så man inte får någon böj, då kan de gå konstigt. Sen här ser jag då. Här kommer mitt märke. Trycker jag på den. Voilà. Perfekt. Redo att fånga fisk med. Bara ha det på filmen. Ja. Du kan få filma. Du bara håller den. Den är igång nu, ja. Så det är bara filma. Filma betet där. Jag ser inte kameran. Så ja. Jag ska ta den här. Ja. Den sitter ju bra så att den har inte släppt den. Saker som inte jag vill göra nu. Ett, trilla i. Ja, det har man ju i. Så. Fosset. Sportfiskelådan. Regnbågsvåblån. Fin liten gädda. Så svårt är det. Ja. Jäkligt fin våblå. Liten gädda. Kan man ha lite kul. Ska vi se om det blir stickor här. Hej då. Perfekt, jag kan ta den här. Ett grej. Hyfsad fisk. Just breathe. Just breathe.